var den sista personen i min klass att lära sig att simma. Jag hade liksom ingen idrottslig bakgrund eller någon idrottsförälder och sådär. Och när man började springa sådär distanslöpning i fjärde klass så var jag sämst av alla killar faktiskt. Det tog väldigt lång tid innan vare sig jag själv eller någon annan kände att det fanns potential för någon form av prestation. Men jag vet ju när jag tittade på triathlon på tv och sen kompis som körde triathlon så tyckte jag att det såg helt sinnessjukt ut. Eller det var långt över min horisont att tänka mig att jag någonsin skulle kunna ge mig på den typen av distans och sådär. Men mycket av det som jag har gjort genom åren är ju sånt som jag kanske har läst om. Ultraman var ju en tävling som jag läst om väldigt tidigt och så att människor som man följde och tävlingar, det blev ju så här, det blev nästan så här barndomsdrömmar. Och i mitt huvud så målade jag upp det här till fantastiska platser. Man läste om San Diego, Kalifornien och triathlons ursprung. Så att det var ju en stor kick att sen få komma dit och göra det, träffa människor, komma till de här platserna, köra lopp som man bara hade läst om, som man hade drömt om. Det blev liksom en gradvis upptrappning. Och sen när Swimrun kom och Ötelö så blev ju det liksom ytterligare bara ett äventyr i samma anda. Det finns någonting primat men också tilltalande i det. Man kan i princip alltid hantera nuet. Så här, simma långt. Ja, det handlar om att lyfta armen ur vattnet en gång till. Ta ett tag till. Hur många gånger har jag upplevt att jag inte kan ta ett simtag till? Nej, det har aldrig hänt. Aldrig någonsin att jag inte kan ta ett enda simtag till. Och nu är det bara hälsa i mitt fokus. Det är det enda jag är intresserad av. Hälsa och långsiktighet. Jag vill kunna köra Ötelö. Jag vill kunna köra någon triathlon. Nu ser jag inte fram emot att bli 60. Men jag ser fram emot den tiden då mina barn har blivit 12-14 år, där de kan simma och springa, där vi kanske kan köra en swimrun tillsammans. Sådana saker är ju en jättestor drivkraft för mig nu, att pappa kan springa sen när de cyklar ordentligt, eller att vi kan åka skidor ihop, eller vad det nu än är då, liksom, som vi kan göra tillsammans. Men det förutsätter ju att jag hela tiden gör lite grann hela tiden, håller mig frisk, skadefri, motiverad och inte så att säga åldras i förtid eller onödigt mycket då.